att smugglas från Sverige. Från Sverige? Ja, det var en jättebra fråga. Det som förs ut mest från Sverige är väl egentligen det som jag sa innan, det är stöldgods. De stjäl båtmotorer, de gör inbrott på skolor och stjäl datorer. De gör inbrott i bilar och stjäl airbags, sådana som sitter i rattarna som ska skydda. Mycket sånt som förs ut från Sverige. Annars är det inte så mycket som är, vad ska man säga, billigt i Sverige som man kan köpa här. Till exempel om du åker till Tyskland kan du köpa billig alkohol. Åker du till Polen eller till andra länder i öst, Ukraina till exempel, så kan du köpa jättebilliga cigaretter. Och det förs ut till Sverige. Men det är så att vi har upptäckt nu på senare tid att man tar hit cigaretter från andra länder som, där det är billigt. Och sen skickar man dem vidare från Sverige till England. För att i England är cigaretter jättedyrt. Och då används Sverige som ett avsändningsland för att Sverige liksom, vad ska man säga, vi har ganska höga skatter, så de tror ju inte att det kommer cigaretter från Sverige. Men det gör det. Så cigaretter smugglas också från Sverige.